Transition Lab Forum som arrangeras av Viable Cities i samverkan med Göteborgs stad. Denna eftermiddag är temat för workshopen Digitala verktyg och governance i utformningen av klimatkontrakt. Och vi som är här idag är människor som är involverade på olika sätt i klimatkontraktsprocessen i de 9 städer som finns med i Viable Cities satsning Klimatneutrala städer 2030. Och vi kommer att få workshoppa, men först skulle jag vilja lämna över till Allan och Olga har vi här. Ja, Allan försöker att koppla sig och så kommer om en stund. Men då var det jag, Åsa. Ja. Okej. Ja, jag vill ju hälsa er välkomna till workshopen. Och det är just, idag ska vi prata om då klimatkontrakt och koppling mellan klimatkontrakt och digitalisering. Vi hade väl väldigt inspirerande dag igår. Och även före lunch idag när vi pratat ju om just vilka möjligheter finns det att använda digitala verktyg för att stödja klimatomställning. Det är både att ha väl möjlighet för att ta bättre beslut, att ha möjlighet att testa och experimentera online istället för att då försöka och ha väl stora förändringar i praktiken och se efter några år vad blir det av detta. Men sedan att också göra det möjligt för många, från barn till vuxna, från olika förhållanden att medverka i beslutsfattande. Så hur kan man göra klimatkontrakt till verktyg där alla kan vara med och skapa framtida staden och det är just klimatneutrala inkluderande staden med social hållbarhet. Så det är ju jättestor potential och det är väldigt spännande nu att tänka att 9 kommuner, ni jobbar med klimatkontrakt 2030, ett nytt och innovativt verktyg. Och vi jobbar ju från vår sida med regeringen för att kraftsamla och ge kommuner det stöd som behövs för att möjliggöra klimatomställningen till 2030. Så att jag ser fram emot dagen och jag vill ge nu ordet till Allan. Till dig. Var befinner vi oss, Allan? Varsågod. Tack så mycket. Ja. Jag tänkte ge en liten summering, en lägesrapport och lite framtidsperspektiv för nästa år. Och då vill jag börja med det som knyter an till det som Olga sa, att vi har ju hunnit med väldigt mycket på det här året. Vi startade för ett år sedan med idén om ett klimatkontrakt. Vi reste runt och träffade 2030 städer, kommuner. Under början av året. Vi hann med 7 innan vi fick reseförbud och då tog vi det digitalt. Och där presenterade vi tanken på att vi skulle skapa en ny form för samarbete mellan stat och kommun i form av klimatkontrakt. Och det var en idé som fick gott gensvar, mycket gott gensvar. Och som vi sen kunde bekräfta i det möte vi hade i slutet av april. Där vi skrev MOU, Memorandum of Understanding, om att vi skulle arbeta fram detta. Så det var en stor satsning vi gjorde. Det var en viktig investering och vi fick ett väldigt gott gensvar på detta. Sen har vi då arbetat från Viable Cities, men framförallt ni som är verksamma ute i kommunerna har arbetat med detta sedan dess. Och vi har då känt att här finns ett starkt politiskt engagemang ifrån ledningarna för det här arbetet. Man ser att det här är något man ska göra. Men man ser också att samarbete med Viable Cities kan ge mervärden i det arbetet. Dels lärandet, men också att vi kan påverka den nationella politiken på ett bra sätt. Så det har jag känt som viktiga element i det här nya samarbetet mellan statsmakter och kommuner. Och då kan vi säga att vi fick den senaste bekräftelsen på detta igår. När 2 av de ledande
företrädarna, politiska företrädarna för Göteborg medverkade på vårt seminarium och bekräftade den här inställningen. Så vi känner att det här är väldigt starkt, väldigt bra plattform vi arbetar på. Sen vill jag också lägga till att en annan sak som har hänt under den här tiden, det är ju det som har skett i EU-samarbetet, i EU:s Mission Board on Climate Neutral Cities, där vår idé om klimatkontrakt har tagits upp och blivit ett bärande element i den mission som nu har arbetats fram, som vi redovisade här i september för kommissionen och som kommissionen nu har tagit fasta på. Och till vår mission, 100 klimatneutrala städer 2030 av och med medborgarna, den är en del av det paket som kommissionen har tagit ställning för. Det är 5 missioner som nu går in i det stora nya forsknings- och innovationsprogrammet. Det är om vårt klimat, det är om adaptation, det är om cancer, det är vatten och det är mathälsa. Det är de 5 områdena som behandlas där. Och vi är då med detta. Det betyder att vi har, kan säga att vi med Viable Cities så har vi nu 9 svenska städer som är i spetsen på ett arbete som nu läggs in som en viktig del i EU:s Green Deal. Så, under hösten då, ja, vi har nu haft möte med alla 9 av våra kommuner på handläggarnivå kan man säga, i ledningsarbetet. Och vi har nu kommit in i den sista fasen som är att vi ska stämma av med de politiska ledningarna. Och då har vi haft de första mötena den här veckan med Enköping och med Umeå. Och vi går nu vidare med Uppsala på måndag och sen vidare de kommande 2 veckorna. Med det så, de mötena syftar till att vi ska få bara bekräftat att vi nu är överens om tagen. Och då kan man ska säga det att ja, det kommer att se lite olika ut, de här kontakten mellan olika städer och kommuner. En del beskriver på sitt sätt, andra på sitt sätt. Och vi har sagt att det är viktigt att ni känner ägarskap för kontakten. Och därför måste ni utforma det som passar med era förutsättningar. Så det är, vi understödjer ert arbete. Det är ambitionshöjningen som vi är ute efter. Formerna får ni själva välja. Vad är det då konkret vi har uppnått med kontraktsarbetet? Ja, vi har tydliggjort målen. Och det är inte så att vi just nu med detta etablerar nya mål. Utan väldigt mycket är det ju så att det är de mål som ni har i era politiska beslut från kommunstyrelse och fullmäktige. Och så ska det vara. Vi kan inte gå in och ändra detta i det här skedet. Utan vi kommer naturligtvis senare att se till att vi höjer ambitionerna. Det är också att redovisa strategierna på ett sätt som gör att vi kan bedöma och analysera de här. Jag tror att det har varit en nyttig diskussion för många av detta. Där vi inte talar om för er vad ni ska göra, men vi kan ställa intresserade frågor. Och det kan också ha sin betydelse. Vi har pekat på behovet av samverkan. Man tänker oftast i en kommun på det som kommunen har rådighet över. Och det är viktigt. Men om klimatomställningen ska lyckas, då måste man ha med näringslivet, akademin, civilsamhället. Allt det som ligger utanför kommunens räckvidd, till exempel hur vi hanterar vår energisystem i våra bostadsrättsföreningar, hur vi utrustar våra garage så vi kan byta till elbilar och så vidare. Och så vidare. Och det är viktigt att den här samverkan med alla intressenter i kommunen utvecklas. Och där är inte minst då medborgarmedverkan. Och det var ju ämnet för Transition Lab-mötet i Umeå för en tid sedan. Och det där vill vi bygga vidare på. Så det är om samverkan. Sen har vi finansieringen. Och det är naturligtvis den stora frågan. Därför att allt det som vi talar om och som vi ser som bekymmer, nämligen stuprörstänkandet, det har sin grund i hur finansieringssystemet är uppbyggt. Om finansieringssystemet är fragmenterat, då blir genomförandet fragmenterat. Om man kan få ihop finansieringssystemet, då får man också en starkare kraft i genomförandet. Så därför har vi den här tanken att se till att kunna göra
finansieringen på ett nytt sätt. Och då kan man säga att Viable Cities i sig själv är ett bra exempel på hur man kan göra. Tre myndigheter, Energimyndigheten, Vinnova och Formas, har gemensamt lagt pengar i en pott och sagt nu ska ni arbeta med städerna för att göra dem klimatneutrala. Det där vill vi bygga vidare på. Och vi har en diskussion med många olika. Vi har en diskussion med Tillväxtverket om ERUF, det regionala utvecklingsprogrammet. Och vi ser en stor samstämmighet och vi är ganska överens om tagen där. Men de ligger lite längre fram i tiden. De ska ha sina beslut under nästa år och det får vi då ta hänsyn till. Vi har också en diskussion med Rådet för hållbara städer som ju samordnar en rad myndigheter. Och vi har en specifik diskussion med Trafikverket. Trafikverket är ju en stor aktör på det här området. De har ungefär 1 miljard per år för stadsmiljöavtal. Och det gör de och det är väldigt bra. Men vi har talat om detta och vi ser att vi skulle kunna göra mer om vi samordnade våra insatser. Så det är exempel på det som sker. Sen har vi då också diskussionen med Kommuninvest och med Europeiska investeringsbanken för att se hur lånefinansieringen kan användas i det här sammanhanget. Så här är lite exempel på vad vi är på väg att uppnå med den diskussion om klimatkontrakt som pågår. Vi har pekat ut i avtalen 3 utvecklingsområden. Det är dels det här med samordningen, det är digitaliseringen och det är klimatinvesteringsplanen. Nu ska vi slutföra det arbetet och jag ser inga problem med detta. Vi ska underteckna det den 11 december i samband med Viable Cities European Day. Vi håller på att bara slutföra nu diskussionen om formerna. Vi har en diskussion med Energimyndigheten och Vinnova Formas och med Finansdepartementet om hur det här ska se ut i det här första skedet. Och det ser väldigt positivt och lovande ut. Sen avslutningsvis ett par ord om genomförandet under nästa år. Vi har varit så inställda nu på att tala om hur vi ska få ihop det här till den 11 december. Men vi måste samtidigt tänka på hur genomför vi på alla nivåer detta under nästa år. Och då är det så i kommunerna som är med här så är detta inget stort steg, dramatiskt steg. Ni har arbetat väldigt mycket i den här riktningen och det här är då ett sätt att jag vill säga, ytterligare höja takten i omställningen. Vi från Viable Cities ska göra flera saker. Den första vi gör det är den utlysning som vi på tisdag ska diskutera i styrelsen. En utlysning som innebär fortsatt finansiering för de som ska vara med i det här programmet. Och vi hoppas att alla ni ska vara med. Och att vi kanske har 5-10 ytterligare städer som går in under nästa år. Så att vi kanske har upp till 20 svenska kommuner som är med i det arbetet. Så det är en väldigt viktig del av vårt arbete. Det andra är att vi ska göra en analys av de programkontrakt som nu är klara. Vi vill framförallt se hur formulerar kommunen sitt mål. Hur formulerar man strategin? Hur organiserar man sitt samarbete? Det är några viktiga frågor för att det här ska fungera. Och det vill vi då studera på tvären. Det vill säga lägga varje kommuns kontrakt parallellt med de andra och så se igenom det. Och från detta tror jag vi kan lära väldigt mycket om vad som är den bästa vägen framåt och vad andra kan ha nytta av. Så det är analysen av programmen och lärprocessen. Sen är det de 3 utvecklingsprojekten. Alltså samverkan och medborgarmedverkan. Och där lades grunden i Umeå på Transition Lab-mötet. Det andra är digitaliseringen. Och där har det grunden lagts i mötet nu i Göteborg. Och den tredje delen är klimatinvesteringsplanen. Klimatinvesteringsplanen som vi har talat om men kanske inte har fått så mycket konturer ännu. Och där skulle jag säga att vi ska tänka brett, långt och djupt. Brett, långt och djupt. Bredden är att vi ska tänka utanför den kommunala sektorn och ta med hela investeringsverksamheten i kommunen. Längden, det är 2030. Djupet är att gå ner och se om vi gör det här, vad har det då för
positiva effekter för näringslivet. Det vill säga ökat byggande, ökad omställningstakt, ökad förnyelse. Vad har det för effekter på näringslivet? Så det är en viktig del av det här klimatinvesteringsplanen och dess ekonomiska effekter på tillväxt och omställning. Ja, med det så känner jag att min röst är förbrukad och vi måste jag överlåta till Olga att komplettera det som jag inte har fått med. Mm. Tack Allan, jag tänker att du gjorde en fantastisk summering. Kanske det som jag kan göra tillägga det är ju att det är fantastiskt jobb som vi ser och mycket inspirerande arbete med var och en kommun. Men det som vi känner också att vi kan väl vara mycket starkare just med att samordna våra krafter och lära från varandra. Det är det som Allan berättat. Att okay, så hur vad vi lär oss ifrån olika klimatkontraktet och hur vi kan då förstärka alla kommunens arbete med de goda praktiker och exempel. Dessutom pratar vi just förstås om regelverk och policyer. Så hur vi både kan ju få en bra överblick om de policies och regelverk som kommer, men även då möjlighet att lyfta till regering och till på nationell nivå, men även till europeiska nivå, de förändringar i regelverk och policies som behövs för att möjliggöra snabbare omställning. Och då pratar vi ju om olika typer av policy lab eller innovationszoner eller miljözoner. Så det måste vi samskaffa, eller konceptet måste vi samskaffa tillsammans. Så det blir ju mycket arbete förstås för var och en kommun. Och vi vet att det finns väl att lokala kontexter påverkar jättemycket det som kommunen gör och de strategierna, men också finns det kraft i gemensamt arbete. Så vi ser fram emot att samverka med är, samskapa programmet och samskapa väg framåt. Och då skulle jag vilja lämna över ordet till Karl Mossfeldt från Göteborgs stad som ska ge lite inramning till det här. Varsågod Karl, över till dig. Stort tack Åsa och stort tack Olga och Allan och Viable Cities. Vi är väldigt tacksamma för Göteborg att få var case som ni kanske kan lära av, men framförallt hoppas vi kunna testa våra tankar och idéer och lära av er. Och låt mig först plocka upp den inspiration som ligger i det anslag som Viable Cities sätter och kopplat till vad Allan och Olga sa om behovet också av industrisamarbete. Göteborg är i grunden en industristad, en handelsstad. Och vi anar faktiskt det på den här bilden som ju är Göteborg. När man tittar på den så ser man kanske Sveriges första riktigt viktiga brygga mot Kina, Ostindiefararen. Man anar här borta gamla Götaverken som på 30-talet var världens största hamn. Bakom de här så ser man Lindholmen här bakom som vi inte riktigt ser här, som är, skulle jag hävda, Sveriges högteknologiska centrum för ny transport, digital industri. Och sen så växer det nya skedet av det fram här. Och i förgrunden så har vi då förstås Göteborgs platinabro som vi har i Göteborg. Vi har en guldbro i Stockholm, vi har en platinabro i Göteborg. Men vad den här bilden visar är en strukturutveckling från 1600-talet som går över tidigt 1900-tal, mitten av 2000-talet och nu går med våldsam hastighet in i 2010-talet och framåt. Och en stor fråga som vi ställer oss i Göteborg, kanske är det huvudfrågan för att anknyta till vad Henriette la in här, är inte bara hur vi som stad kan vara med och driva detta, utan hur kan vi överhuvudtaget säkra att vi hinner med? Den globala omställningen går så fort nu. Strukturomvandlingen som jag lite illustrerar här, den går så fort nu att det är en utmaning för staden att inte bara hinna med som vi måste göra, utan också vara med och proaktivt driva det. Och detta är Göteborgs ingång i det här med klimatkontraktet. Och vi ser då klimatkontraktet som en möjlighet att bygga vidare på det arbete vi gör med ett klimat- och miljöprogram i staden, ett klimat- och miljöledningssystem i staden, men också kunna lägga in en överväxel i det arbetet. Så överväxeln är nyckeln i vårt
arbete. Låt mig kliva tillbaks till igår morse när Anna Ledin, miljöchef, direktör i staden, introducerade de här två dagarna i ett samtal med Patrik Andersson, vd på Göteborg BRG, Business Region Gothenburg, och Alf Henningsson på Göteborg Energi. Där hon så att säga satte utmaningen. Och även positionera in då digitaliseringsutmaningen i det perspektivet. Anna introducerade en bild som jag snart ska gå in i mer på djupet. Men vad hon sa i grund och botten var att vad vi nu står inför är en utmaning som i grund och botten handlar om att vi i kommunen måste göra väldigt mycket mer, väldigt mycket snabbare. Och vi måste göra det med en organisation som i en så expansiv stad som Göteborg redan är ganska hårt belastad. Och det är i grund och botten vad utmaningen handlar om. Här måste ju digitaliseringsverktygen komma in som hjälpmedel i den här förflyttningen. Men det är viktigt, tror jag och vi, att se att digitaliseringsbiten är en bit i en bredare organisationsutveckling och governanceutveckling som i grund och botten handlar om att vi måste göra mycket, mycket mer med begränsade resurser. Och då handlar det både om pengar men också kapacitet. Och detta i sin tur, vilket jag vill gå in i, sätter tryck på frågan om alternativa utförandemodeller och därmed också medborgarengagemang, medskapande. Låt mig nu gå in lite mer i detalj i den här bilden som är lite nästan det signum för klimatkontraktet i Göteborg för att försöka beskriva vad vi menar lite mer i detalj. Vad vi ser längst ner i vänster i er bild är en schematisk illustration av den historiska trenden av CO2-utsläpp per person i Göteborgsregionen. Väldigt grovt handlar det i total bemärkelse om 1 miljon ton till petrokemiindustrin, 1 miljon ton till väg- och båttrafik och då framförallt vägtrafik och 400 000 ton i värme- och elsystemet. Den har sjunkit historiskt med 1,5% ungefär per år och vi räknar med att den förskjutningen kommer fortsätta att sjunka lite fortare nu med de projekt vi redan har initierat och har finansierat. Inte minst som Alf Göteborg Energi påpekade igår så är vi nu på god väg att helt och hållet fasa ut fossil energi från värme och elsystemet. Men om jag går ut och pekar lite på den här bilden så gör det att vi har en uppdelning här som Anna visar på också mellan vad vi kallar den grå boxen. Detta är projekt där utförande och finansiering redan är på plats. Det är så att säga del av den ordinarie verksamheten. Och vi har ett detaljerat och välstrukturerat uppföljningssystem av det som i sin tur hakar in i den nämnd- och governance-struktur som finns i staden. Och därmed väldigt väl förankrat. Vad vi konstaterar och vad vi redan visste, givet att vi har en tydlig uppföljning av vårt arbete, är att summan av de projekt, de insatser där vi har både genomförande kontroll och finansiering på plats, leder inte i sig själva till den knäck i kurvan som Anna talade om, Anna Ledin igår. Det vi gör är inte tillräckligt. Och här blir då den logiska utmaningen av detta då. Att vi måste göra något annat också. Och det är vår röda box. Vi måste helt enkelt göra en lista av andra projekt, satsningar. Som då är projekt och satsningar där vi ännu inte har en modell för genomförande. Och ännu inte har en modell för finansiering. Utan måste tänka nytt. Tänka på sätt och vis då utanför boxen. Per Granqvist frågade igår när han inledde detta vad det var som gjorde att vår box var röd. Och jag tror svaret på den frågan är att det är en varningslampa röd. Ni måste se att här är en box ni inte får glömma bort. För det finns en sån tung inneboende dynamik i alla organisationer. Att vilja tro, att försöka intala sig själv att det vi faktiskt har verktygen att göra
är det enda vi behöver göra. Det gamla klassiska engelska uttrycket, if you have a hammer, everything looks like a nail. Och det är det perspektivet vi också sätter in då digitaliseringsutmaningen. Att med digitaliseringsverktyg, men också andra organisatoriska utmaningar, kunna flytta oss och börja strukturera upp den här boxen också. Så att vi trovärdigt kan utlova till medborgarna och andra intressenter att vi är på väg mot klimatneutralitet, vilket vi måste vara. Med en alternativt sätt att hantera de här projekten, eller rättare sagt, givet belastningarna i nuvarande organisationer i en så expansiv stad som Göteborg, så måste vi våga tänka i alternativa leveransformer och finansieringsformer. Och det i sin tur sätter ett våldsamt tryck på frågan om hur du säkrar legitimitet, medskapande och förankring. Så att säga, hur alla de här människorna inte bara ska acceptera utan proaktivt vara med och skapa nästa skedet i den här industriomvandlingen. Så hur kan vi fylla den här saken med de här tre eniga utmaningen? Säkra kommunal leveranskapacitet, säkra finansieringsmöjlighet och i sin tur, som en nödvändig del av de två, säkra demokratisk legitimitet och medskapande i den här omvandlingen. Det är den utmaning för stat oss själva. Och det är den utmaning vi nu vill testa med er, få er feedback på för att kunna ta detta vidare. Tack så mycket för det.